Vi har pratat om champagnemetoden och det här traditionella. Och nu ska vi faktiskt till champagne. Och inget mindre än Pierre Peters. Mm. Och ett vin som heter Cuvée de Reserve. Det här är en firma som grundades 1858 av Gaspar Peters. Of course. Ja, of course. Och hans son Camille var faktiskt en av de första odlarna som började buteljera vin under eget namn. För tidigare så sålde odlarna, de mindre odlarna, de sålde sina viner ofta till de stora champagnehusen. Mm. Men Camille 1919 började göra vin under egen etikett. Och sedan 2008 så är det Rodolphe Peters, en förtjusande man. Som blir. Rodolphe. Då har du träffat honom också, antar jag. Mm. Mm. Fruktansvärt roligt tycker jag. Mm. Och dedikerad, driven och men så här, ett original. Ja, alltså på, alltså på det bästa av sätt. Och det här ligger i ett område som heter Lemenil-sur-Auger. Mm. Är du bättre på franska? Nej, jag tror att du gör det så bra. Och här är det Chardonnay, druvan av högsta klass. Mm. Det är fullt fokus på frisk, fräsch Chardonnay. Mm. Och också det är 100% Grand Cru-gårdar. Just det. Mm. Och det här är ju ett intressant. Alltså för även i champagne pratar man om Grand Cru, Premier Cru-gårdar. Och så resten. Som, ja, men vad? Mot röset. Mm. Som man sa när man spelade fotboll och var liten. Och blev vald sist. Ja, kul. Men vad liksom, det här med Grand Cru, vad ja, men det liksom? Det är en klassificering. Alltså det är en klassificering man har i champagne. Man har ju klassificeringar i resten av alla områden i Frankrike i alla fall. Och i många andra länder också. Det finns 17 stycken Grand Cru. Byar kan man faktiskt säga. Det är faktiskt det handlar om. Och i det här fallet så, jag tror att man gjorde den här klassificeringen på 20-talet. Jag kan inget årtal exakt, men det var någonstans där. Och det grundade sig på vilka områden som traditionellt sett hade fått mest betalt. Lite samma som i Bordeaux, alltså 1855-klassificeringen i Bordeaux. För det, den baserade också på pris. Ja, men lite så. Så att om du hela, så här, om ett kilo druvor kostade 10 kronor och du hela tiden fick 10 kronor, då hade du 100% av priset och då blev du Grand Cru. Mm. Hade du 90-99 eller vad är det, 99 kronor liksom, eller 99 tror jag, då var du Premier Cru och var du under det så var du bara röset, champagne. Sommarröset. Men druvorna till det här, som sagt, det finns ju som du sa 17 stycken. Och druvorna till det här kommer från, förutom då Lemenil-sur-Auger, så också Auger som är egen. Mm. Och Avis och Cremant. Ja. Inte att förväxla med Cremant, för det är något helt annat. Två bokstäver där. Mm. Ja, precis. Men också Pierre Peters, alltså det är också en husstil. Jag har faktiskt besökt Pierre Peters en gång. Mm. Och det, alltså det har också en husstil som på samma sätt som Clotilda Venn här. Den är så ren, den är så stram, den är så otroligt fokuserad och precis. Det är som att den är massa syran och ändå en rikedom. Mm. För det är också ganska mycket reservvin. Just det. Det är typ 50% reservvin i det här. 40 tror jag. Ja, 40 kanske. Eller är det 50? Nej, 40. 50 har jag läst det här. Var det? Men det är inte klokt. Det kanske är lite olika från år till år också. Men vad är reservvin då? Ja, men det är ju det här. Så, nu var det, är det några som har haft årgångsbeteckning här innan. Den här har ju inte det. Nej. Och den mesta champagnen som görs är ju då årgångslös. Det vill säga, du blandar gamla årgångar också. Du har din basårgång och så blandar du in gamla årgångar för att alltid få samma stil. Just det. Du ska känna igen den här när du köper den. Det finns ju, den är så fräsch och så ren. Alltså för mig är det här bara så här aperitif, smaklökarna bara jag går igång. Liksom. Ja. För mig är det, du vet, doften, de här, så här supergröna äpplena. Man bara biter i dem och det bara sprutar så här. Mm. Äppeljuice i hela munnen och man liksom snår, vattnet rinner. Och så doften som jag känner i Rods ostron. Ja. Alltså exakt. Det här liksom. Alltså syran i det här vinet. Det är bara så här. Mm. Det är bara det rinner ju till så att säga. Ja, det rinner till där. Ja, det gör ju. Oh, ja, det är så läskande. Mm. Oj, det är som att det är lite grann som att äta isglass. Ja. Mm. Ja, verkligen. Mm. Men och det här är då det som kallas, i och med att det är gjort fräscht på enbart Chardonnay, så är det man kallar för en Blanc de Blanc, vilket också står här fram till på etiketten. För det är det man, det betyder Blanc de Blanc är vitt vin gjort på vita druvor, men en Blanc de Noir är då vitt vin gjort på röda druvor. Precis, exakt. Mm. Mm. Alltså jag tycker att det här, jag har beskrivit det här någon gång när jag tipsat om det här som liksom
ja, men kanske det, ett av de absolut bästa vinerna, en av de bästa champagnerna under 400 spänn. Och jag står fast i det, för att det här har så mycket, tycker jag. Att det har überfräschören, men det har också rikedomen.